Hej igen det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom uttryck med parenteser. Om du vill hänga med så öppna boken i sidan 132. Okej. När vi pratar om parenteser till exempel jag har A plus blir där parentes då och sen har jag 3A plus. Om det här är plus före den här plus där multiplicerar vi in till båda. Men det är på grund av det plus då behöver vi inte göra någonting därför positiv positiv är vi positiv och sen positiv negativ är ju positiv och positiv är positiv också. Så har vi 3A adderat A plus B så har vi 4A adderat B. E, men om det är här också vi har 2A adderat med fortfarande. Du har, 3a minus 4b till exempel. Så den här måste vi multiplicera in igen i parentesen. Så ser du att det ändrar inte ändå. Därför att positiv, positiv blir positiv positiv och negativ blir negativ. Så det ändrar inte tecken på dem som är inne, samma sak som här innan. Så vi har fortfarande 2 a och därmed 3 a så subtra med 4 b. Så vad vi kan konstatera här är att när du har plus före parentesen eller additionstecken före parentesen så ändrar inte de där tecken inuti parentesen. Okay? Men däremot till exempel vi har 3a subtraher med a plus b. Exakt samma nu. Vi ska multiplicera in den här minus till båda så har vi 3a först och sen vi har 1A, därför negativ, positiv positivt är negativ och sen negativ, och positiv är negativ också. Så har vi 2A minus B. Så ser du att de har ändrat, det är plus före blev det minus, plus före blev det minus. Okay? Den andra också, 2A subtra med 3A minus 4B. Så har vi multiplicera in vid den, så har vi 2A subtra med 3A så det blir tre a där och sen adderar vi med 4B. Eh, Därför att negativ ute och negativ inne blir positiv. Så är vi Negativ A Adderar med 4B. Vi tittar på några exempel. Här. Så ser du att du har plus där och plus där. Så gör ingenting, du ska bara ta bort parentesen. Så, vi tog bort varav. Sen adderar vi alla som är med x. Så har vi 10x och sen adderar vi med 2. Men däremot vi har minus där och vi har minus där. Så vi ska multiplicera in dem så har vi 8 minus 2 och minus 3. Okej, okay? så På grund av negativ där. Så den här blir negativ, den där blir negativ också. Och den här blir negativ 5 addera med 9A därför negativ negativ blir det positiv. Så Här är A, <laughs> ser ut som 99 där nu. Så, Om vi skulle addera den så 8 minus 8 den här är 0. Så har vi inget mer kvar där så har vi bara 7A kvar. Minus 2A addera med 9A eh, är ju och. Mer exempel här Vi har minus där men vi har ingenting här, det betyder det plus. Så vi kan bara ta bort parentesen så har vi 5x så tar vi två i, där har vi fyra. Och sen den här till varenda. Så vi har negativ negativ det blir positiv 2 i, vi har negativ och negativ och positiv det blir negativ. 9x och sen vi har negativ negativ igen adderat med 7. Så om vi skulle titta på y, den här är 0. Titta på x, så det här är negativ 4x det med 11. Okej. Okay. Se om vi kan Jag tror jag har gjort fel här. Jag ska ta bort det. Så vi har 9 14x 14 äh, addera med 2 istället. Okay. Det gör jag fel där. Mm. Vi fortsätter här. Vi har 2x och sen det är plus före så vi struntar vi i den så har vi med 3. Äh, så adderar vi med x adderar med I. Men däremot den här måste vi multiplicera in därför att det var negativt så vi har negativt x där med 8 subtrerar med i. Så har vi två x här. Eh, negativ x negativ x så två, negativ 2x där det är 0 allihopa och sen i. det är 0 också så har vi bara 11 där. Här, eh, några vill inte börja med negativt som jag har sagt innan så har vi vi kan skriva som 11 minus 4x. Så Det var det om uttryck med parenteser. Så eh, Gå till sidan 132 till 134 och så göra den 3036 till 3043. Vi ses i nästa genomgång. Hej då!